Beskriva hur det känns efter sån match. Nej, det gör inte. Tråkigt. I alla fall efter en sån vändning. Hur skulle du kunna beskriva vändningen från din sida? Från målets sida, vad hände i andra halvleken? Vi gjorde tre bra mål och visade vad vi kunde igen. Efter att vi ramlat upp lite i första. Tre mål på fasta situationer i första halvlek. Vad hade du kunnat göra annorlunda där? Ta bort bollen kanske. Vi visste att de var bra på fasta och det visade de idag också. Men som sagt, vi kom tillbaka bra i andra halvlek och visade vilket bra fotbollslag vi har. Straffarna, finns det någonting att säga om dem? Nej. Det är en bonus som man räddar med straff. Som målvakt. Om du skulle sammanfatta U21-turneringen, hur låter det då? För Sveriges del. Ja, jag tycker vi ska vara stolta över det vi har gjort. Jag tycker vi har spelat den mest attraktiva fotbollen av alla lag i den här turneringen. Spelat bra offensivt, gjort mycket mål. Underhållande lag tycker jag, absolut. Så lite positivt finns det någonstans? Nej, det finns mycket positivt att säga om det här U21-laget. Absolut.